Det där från. Men har ni inte checkat den som är med? Stjärna tar med. Nej. Liksom. Eric. Ja. Jag förstår inte hur det funkar. Varje knapp är ett ljud. Den funkar inte. Nej, den funkar inte för den. Men sen så ska vi ha så kopplar det till... Nollan gör ingenting. Stjärnan loopar de ljuden man spelat in. Men kör något grymt då. Jag är ju ny börsare på det här. Det är första gången. Ja, det är första gången. Han ser ganska arg ut. Jag demonstrerar ju bara en rundgång. Men Erik, du som har gjort det, kan inte du göra något? Då ska du underkänna min nybörjartur här. Alltså är det här någon slags... Men du jobbar på departement, Hedvig. Ja, jag är inte helt utsemestrad. Men det ska vara i det här RGRA-tältet så ska vi koppla... Eller jag ska inte vara med för mycket, men kopplat till förstärkare så kan man så blir lite mer ös. Hur kommer tanterna att spela? Man kan bara trycka. Kan man köra Strauss? Ja, man kan... finns det en annan som spelar in ljud? Som spelar in ljudloopar. Så man kan... Shit. Men då ska man helst ha fler telefoner. Så att det blir flera loopar. Mm. Har du Sonny Eriksson? Ja! Jag vet nämligen vad jag vill göra till dig. Du gör det till mig? Mm. Det här har varit min plan hela tiden. Och så är det nu inte. Så har man en lilla loop. Så har man kompisar med andra. Men för det jag tänkte när du... Men du berättade om din ångest inför det här projektet. För att de här gjorde vi för att man ska kunna ha liksom, musikinstrument i fickan. Mm. Då har det varit så här, nu är det lite kul att plocka fram den. Nu kanske det är något fint ljud eller om det är någon som står och snackar skit så kan man så här. Så kan man så här spela in dem och sen så har man liksom, har man fångat ljudet så har man det. Alltså man kom liksom på så nya användningar i action. Mm. Alltså det är svårt att planera, kanske svårt att planera det här också. Men att det händer, om man har det med sig så kommer man på grejer. Får jag testa? Ja, vilken vill du testa? Kan man bara trycka den enklaste? Trummaren. Precis. Ja, det går bra. Här är lite instruktioner också. Nu ska jag se här. 1-9 är... Heter det Boom Chacular? Det heter Boom Chacular Popcorn. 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 Tryck 1-9 för att trumma. Du kan vara med en battle. Kan du inte vara med en battle? Så har du något att spela in. Det ska vara sånt. Och stjärna för att loopa. Rakel battle. Battle Rakel. Alltså Erik, det låter jättetöntigt när jag spelar. Ja, men vad visste du mig innan för att jag jobbar på det? Kanske för att du har en hand och filmar. Nej, det är för att hon är nybörjare. Nej, men alltså jag är ju värdelös. Ja. Alltså jag är ju typ, alltså en enarmad hund är det här bättre. Nej, men hur loopar jag då? Stjärna. Nu blir det lite ösigare. Hallå? Om man fortsätter trycka in så blir det snabbt. Nej, men om du trycker stjärna, efter att du trycker stjärna så blir det ju tomt. Ja. Att den loop, då har men du... om man trycker in längre så blir det inte mer. Om du trycker på en knapp, om du trycker på ett ljud och sen stjärna jättesnabbt, då blir det ju liksom kort. Så att man får... Om du gör någonting och sen trycker stjärna snabbt så blir det mindre paus mellan loopar. Men jag fattar inte hur man loopar. Men om du trycker stjärna, då loopar du det som du har tryckt in sedan du senast tryckte stjärna. Ah. Så att, alltså med den timingen också. Så först stjärna och sen... Ja, jag kan säga, om du trycker stjärna några gånger så tömmer du. Ah. Sen om du bara trycker på
Prova att trycka en. Någon trycker in någonting och så trycker stjärnan snabbt. Yay! Men det fortsätter, det försvinner så när man trycker in någonting annat. Man måste ha kompisar om man vill ha flera. Och om man ska spela in någonting? Spela in, det är live. Det är live, det är det som gäller nu. Nej, men du spelar in den här loopen med något ljud. Jaha, det är ett annat popcorn. Och alla är färdigt. Alltså jag var verkligen värdelös på det här. Därför kan man prova på då. Nu innan det är stora finalen. Finalen. Och när är finalen? Jag tror den 21 kanske. Ja, jag får öva. Nej, ge dig.